I den här uppgiften ska jämföra längden med dvärgplaneten Pluto, dit det är 5,75 terameter och 5,75 terameter. Det är samma som 5,75 gånger 10 upphöjt till 12 meter. Och nu ser jag att DNA-längden här, det är ju 10 upphöjt till 14 meter. Här är 10 upphöjt till 12 meter. Så den här DNA-strängen, den blir ju tillsammans då betydligt längre än avståndet till Pluto. Så om jag tar den totala längden på DNA, 1,75 gånger 10 upphöjt till 14. Och delar det med avståndet, 5,75 gånger 10 upphöjt till 12. Då får jag följande. Och nu tar jag och delar 1,75 med 5,75. 1, nu ska vi se, hitta kommatecknet. 1,75 delat med 5,75 lika med. Då får jag det till 0,3. Och jag skriver det här, vi kan skriva ungefär lika med, för det här blir ingen exakt vetenskap här. 0,3 gånger 10 upphöjt till den minus den, så det blir upphöjt till 2. Det här då, 0,3. 10 upphöjt till 2, det är 100. 0,3 gånger 100, det är 30. Så det här avståndet då, det är ganska litet i förhållande till den totala längden på DNA-sträng. Så svar, längden på DNA-strängen då är cirka 30 gånger avståndet jorden Pluto. Och vi skriver här, kanske skulle tillägga att det är den totala längden på DNA-strängen. Så vi skriver totala här. För annars kan det misstolkas. Man tror att det bara är en DNA-sträng, men den är ju 175 cm lång. Den är inte så här lång, utan så där lång, utan det är ju den totala längden. Den är cirka 30 gånger avståndet jorden till Pluto. Och det är inte dåligt.